Denne boken fikk man redan i småskolan när jag var liten. Men den borde moderniseras. Det har jag gjort. Mors lilla Olle på dagis gick. Fingerfärg, gungställning, oj vilken kick. Här ska du trivas, sa mor till sin son. Satte på jacka av bävernylon. Olle fann snart sig till rätta där. Särskilt med Lisa som han höll så kär. De lekte mamma och pappa och barn. Gjorde små tomta av rödfärgat garn. Snart blev dock stugan för Olle trång. Längtade bort hela dagis dagen lång. Frågade jämt, är det någon som vet vad som finns utanför dagisstaket? Avgas och utbrändhet, depression. Johag med munsår och lägre pension. Uppvärmning, Alzheimer, Mona Sahlin. Alla blir fulla på boxar med vin. Varsel, konkurs, SJ och Postnord. Mobiler som brinner får ej tas ombord. Afghanistan, kalifatet, Irak. Isbjörn som driver på smältande flak. Ericsson, Vattenfall, Deutsche Bank. Usla affärer och vips är du pank. Notan den skickas till framtiden sen. Och blir då Olles och Lisas problem. Vänta, sa Olle, vi stannar kvar. Tills nu kan vi bli ett vuxet gift par. Bra, tänkte Lisa, då blir det förstås våra små barn som betalar för oss.